riktigt paradåk. Då så hörni, är det dags att hålla alla tummar och tår vi har för att välkomna Joshi Helgesson från Sverige. 21 år gammal, Regina Jensen och Kristina Helgesson, hennes tränare. Hon var alltså nia på EM i fjol. Har ett personbästa i kortprogram på 59.51. Men stå på benen nu, Joshi. Jag gillar det här programmet. Passar den är bra. Såg så fin ut på uppvärmningen. Det är viktigt att få till den här inledningen nu med lotsen. Ja! Den är värd 6 poäng. Ska vi se om hon satsar på trippel då. Ja, verkar som att hon gör tålopp. Och dubbeltålopp. Men rent och snyggt. Bra, Joshi. Och nu vill vi se en klockren dubbelaxel. Kom igen, Joshi, gör det här felfritt. Ja! Snyggt jobbat! Fint och noggrant i himmelsbrätten, lämnar inget åt slumpen och högsta svårighetsgrad. Då är det bara att spela ut i stegen här. Egen dag kan hon få högsta svårighetsgrad, tro. Jajamensan! Hon har just genomlevt stunden hon har längtat efter så länge, nämligen att få genomföra ett fint kortprogram på hemmaplan under ett hemma-EM. Folk står upp här inne. Härligt, Joshi Helgesson. Åh, vad roligt. Och hon har fått jättefina pluspoäng i nästan alla element. Vilken fantastisk prestation att kunna leverera det här programmet under den här pressen. Och hon gör ju allting egentligen så bra som hon kan. Lotsen var fin, tåloppen var fin, det belaxen var jättebra. Det här programmet tycker jag är som klippt och skuret för henne. Stegsekvensen, uttrycket till musiken. Hon använder verkligen de här olika skiftningarna som den här musiken har. Och sången funkar jättebra för Joshi, tycker jag. Mycket bra, det håller helt med. Och Regina Jensen där, hennes tränare, kan vara nöjd också. Och leendet, det behöll hon. Det som hon har haft ute i katakomberna när vi har tittat och pratat med henne där ute med hjälp av Per. Det leendet, det fanns hela vägen igenom. Ska vi se om det kan bli svensk rekord kanske. 59-51 var det. Även om det var leenden ute i kulisserna här och så var det en enorm anspänning hos både Regina och mamma här när hon skulle avsluta sitt program, Joshi, och när det väl var över. En snabb kram och sen direkt ut till syster som står och väntar här utanför, Victoria. Men gud, så skönt. Vad bra. Även för mitt otränade öga. Vad vackert det var. Så himla vackert. Ja,
Ja, vi kan ju ha Kira Korpis poäng i åtanke. 60,6 var ju det. Och Joshis personbästa är alltså 59,51 för ett kort program. Den understa siffran uppe till vänster, det är det hon har samlat på sig för den tekniska delen av programmet. Och sen ska ju då till det läggas den konstnärliga presentationspoängen, och den kommer ju att bli fin. Ja då, och väldig utstrålning. Uppemot 7 tror jag på en 10-gradig skala, och det är väldigt, väldigt bra. Det är högre än hon var, vad hon har fått på EM tidigare. Och det är också så att får vi in de två svenskarna topp 6, då får vi båda i sista gruppen även på, i finalen. Det kan vara betydelsefullt. Och vi kan få 3 platser till nästa års EM om de hamnar tillsammans på placering 13, till exempel 5 och 8. Det här tror jag kommer att räcka rikt. Så tittar vi på den ställningen just nu, så är det ju Korp i 3 och Rajtjova 4 på 53. Det kommer hon absolut slå. Och svenska rekordet är 59-51. Det var 59-55. Bravo, bravo Joshi Helgesson in på en 4:e plats. Strax efter Kira Korpi alltså, men vansinnigt nöjd kan hon ju vara med detta. Jätteroligt. Ja, så upptäckte hon att hon nästan slog Korpi där. Ja, hon får göra det i friåkningen.